Börja ett samtal, del 3. Hörde du att England vann över Sverige? Jaså, gjorde de? Jaha, ja, men du, på tal om England, har du hört något från Leo? Hej då, jag går nu. Tack för idag. Förresten, vänta lite, det var en sak till. Förlåt att jag bryter, men jag måste fråga en sak. Ja visst, vad är det? Hej Marie, det är Stefan. Ringer jag olämpligt? Nej då, vi har precis ätit. Hej, jag ringer angående annonsen i Dagens Nyheter. Tack att ni har tittat. Hej då!